Man får ungdomar att motstå droger och hamna i sociala problem med mera? Ja, det är en jättestor fråga, men jag tror att lösningen många gånger kan vara att man väldigt tidigt börjar använda de skyddsfaktorer som vi vet om. Att stötta föräldrar i sitt föräldraskap, att våga vara, som vi nyss har hört, jobba både med värme och med ramar. Och att jobba preventivt inom alla arenor där vi har dessa, både föräldrar och barn och ungdomar. Kostnaderna för ungdomar som hamnar i olika slags droger med tillhörande problem av olika slag, den är jättehög. Du berättar lite grann, kan du kortfattat berätta lite mer, hur ser det ut? Det jag gjorde, det var ju för att kunna jämföra vad det handlar om för kostnader för utanförskap bland en ungdom i Örnsköldsvik av olika risknivå. Och sen kunna jämföra det med, vill vi satsa pengar för att rädda någon, så skulle vi kunna använda oss av samhällskostnaderna till att istället satsa preventivt. För det handlar om mellan 1,5 miljon upp till väldigt många miljoner om det går riktigt snett. Jag själv tittade ju på 3 olika riskbeteenden, 3 olika utanförskap. Och oavsett vilken av de här vi väljer, så skulle vi det kunna användas till preventivt arbete och rädda några stycken. Så har vi råd att göra det här preventiva arbetet bland föräldrar till exempel.